Fan vad gött att folk dansar. Ja, ska jag göra så? Trummisen vill ha lite mer gitarr i sin monitor. Ja, nästa låt. Som handlar om samhället. Yeah.
Tack så mycket. Fan vad varmt då. Nästa låt vi ska spela är en aning lugnare. Tillägnar min vän Hampus. Ja. Det kan vara bögon. Kära, har inte jag riktigt skrivit någon text till ännu, men det kommer. Än så länge heter den femman. Rock down!
Can you go all the way? Tell me why. Stop. Is this long? Just live for you and me. Can you answer me? Can you answer me? Till sista låten. Den enda låt som ligger ute på vår MySpace. Love Noises. Yeah.
Fan vad gött. Snart nästa upp tror jag det är Stormhold. Hårdrock.